Möda och slit för ingenting. Men under den ytan, där kan man flytta. Som det ser ut här. Det verkar vara helt förstörd i kroppen alltså. Hon verkar inte vara på toppform. Nej, vad fan är det alltså? Nej, det är sant. Det är den delen då. Ja. Påtaglig. Eller hur? Vad stört det här är alltså. Det är helt sjukt. Jag har svårt att förhålla mig till det. Ja, men jag också. Jag tycker det är så här jobbigt också. Du växer upp hela tiden så här, så jag inte ja, fan alltså. Det blir någonting. Det kommer vara en helt sjuk och olidlig dag imorgon. Ja, för nu vet man så här, okej, jag har max 7 dagar kvar här. Ja. Ja, typ. FML. Hallå, eller? Det är helt sjukt. Helt crazy. Det är dusch. Är det? Är det duschtime? För mig? Ja. Nej. Nej. Det Låter inte aktuellt. klingar inte så bra. Jag vet liksom inte hur man ska hantera det. Att det är så uppenbart att det är på väg och... Ja. Alltså... Försöker ju Alltså crescendot liksom. Ja. Här kommer det. Here we go! Det är... Ja, det är... Ja. Det här är Big Brother. Sergio. Gå till bikten. Förstod att det var någonting. De väntar tills jag sätter upp mitt hår också. Ja, så nu får jag säkert möjlighet att ventilera det. Slipper vi ha något att prata om sen. Det verkar ju dumt att vi ska prata här inne. Nere på botten. Skrabba-tjuba. Skrubba-bada. Läget har vi gjort. Nej, jag tänker placera mig här faktiskt. Vad ska du göra? Jag ska gå och lägga mig snart. Men jag måste bara typ vänta en timme till det här folk slängde upp det för en timme sen typ. Sängkläderna. Nej, skojar väl? Ja, och på Har du gjort en entré nu igen alltså? Nej. Vad fan? Jag har gjort en... jag vet inte. Krobada. Nej, men det låg ju typ en 20 minuter kanske extra, en halvtimme. Okej. Jag kommer inte somna nu, det fattar jag ju också. Men... Ja, men det tar inte så jättelång tid när det torkar. Har du vilat något idag på... Det där kommer. Vad sa du förresten? Har du sovit något eller? Jag tänkte kolla om du hade vilat något på dagen eller? Nej, typ inte somnat någonting. Så att... Jag tar en vila nu innan jag lägger just efter. Hur? Nej, jag sa att jag gör det bara. Ja, det gör det. Men du ska sova? Ja, typ. Ja, alltså det är fan lika bra att typ slagga snart. Du får pigg imorgon och Ja, det är det jag känner. Det har ju varit lite seg dag också. Det har gått fort alltså. Ja, men den har ju fan gått fort ändå på något konstigt sätt alltså. Ja. Men vad har vi gjort idag? Vi har
Jag sov till 2 tror jag. Ja, Det precis. längsta jag sovit här inne. Jag var så jävla trött alltså. Ja. Efter gårdagen var ju så... Man var ju helt igång konstant igår. Men alltså huvudet var tvungen att vara med hela tiden. Ja, jag var uppe 12. Typ då. Ja. Vad har vi sen gjort liksom? Ja, du ser ju, vad fan har vi gjort? Inte mycket. Käkade lite gröt i morse och sen... Eller vid 2 då. Det var inte morse. 2 mitt på dagen, sen bara... Vad har vi gjort i 10 timmar? Jag vet inte, ingenting typ. Bara tvättat och sen städat nu och sen innan det så... Ja, jag låg här inne lite och försökte bara slappa av lite. Ja. Innan... Ja, du lagade mat i 2 timmar typ. Ja, jo. Det är sant. Tiden går ju på det och så gör man något emellan och så går det 3 timmar och sen tvättar man lite och så går det 4 timmar och sen så har man ändå så är det hälften av tiden och sen har man suttit i soffan lite och det är det man gör varje dag liksom. Det är så sjukt alltså. Vad fan gör man här inne egentligen? Inte mycket alltså. Man kan ju kasta en boll liksom och så, men man tröttnar ju på det efter typ 5 minuter. Det tröttnar ju på rätt snart. Det var ju roligare när vi var många och gjorde lite samma saker. Inte samma riktig dynamik längre som är. Alltså det är jätteskön stämning nu, alltså det är inte det. Men det är klart man kan sakna det här när det var 15 pers här inne. Och det var en liten annan typ av alltså, stämning. Då var det ännu fler man klickade med och så här. Och, alltså jag tycker det går jättebra nu. Jag kommer väldigt bra överens med hela gruppen här nu. Jag känner ju att det är jätteskönt. Men det är, Det är inga det är ju problem ett par till stycken som man verkligen skulle vilja ha här. Ja. Sådär liksom som man... Ja men typ såhär Alex hade... Linnea och typ Alex Linnea, Sasha och det har varit intressant att lära känna Troy lite mer och så. Ja, man skulle vilja ha alla här. Ja, såklart. Du fattar vad jag menar. Nej, men just det, vissa klickar man ju bättre med och vissa trivs man ju mer med. Så är det ju i livet. Det är ju inte att någon annan är sämre eller så, men alla är olika och vissa tycker om vissa och vissa gör inte. Det som är så fort det försvinner någon nu så känns det som en helt ny... Det känns inte som man bor i samma hus längre nästan. Nej. Som man gjorde förra gången i veckan. Nej, det är märkbart på ett annat sätt nu än vad det var när någon försvann från att vi var 14 till 13. För då fanns det ändå så mycket majoritet med att folk man kunde prata med och liksom, eller så här som man verkligen kom bra överens med. Men nu tycker jag att det är ett skön stämning sen vi kom in från uppdragsrummet så. Och, Ja, absolut. Liksom. Det håller jag verkligen med. Det har gått jättebra. Ja. Men det är klart att man jag kan inte hålla på och latcha runt. Men det kan ju förvissa nu så är det superbra stämning. Ja. Vad är det för dag idag? Lördag. Det var väl typ i onsdags liksom som det var det storbråket på natten där. Storbråket med Myrna och Lina och Patricia och det där. Ja, det är det. Ja, Det var ju onsdags, ja. Onsdagskväll. Tror du? Ja, det går ju så jävla snabbt liksom. Ja. Så fort en person försvinner så fort en person försvinner från en typ av som har hållit sig till några stycken, då kommer de som är kvar i tävlingen. De kommer ju närmare alla andra. För att det är oftast man har de här banden att man hänger med några extra mycket för att det bara blir så. Så är det ju alltid liksom. Vad sa du? Det är ju alltid så liksom. Ja, exakt. Och det får man ju ta liksom. Men så då är det kul när det är andra personer, om det är någon som försvinner som de har verkligen hängt mycket med. Det är inget kul att den försvinner. Men det gör att de andra, alltså att man dras till, att de resterande där i den gruppen, kanske om det är 2 eller 3 kvar, att de dras till de andra lite mer närmare. För att det låser upp liksom. Men det är som den grejen liksom, man har ju mycket större möjlighet att snacka till exempel med Bella nu än vad man hade tidigare. Ja, det är det jag känner. Men det var ju dels för då liksom att vi var fler. Ja. Men dels också att hon hade ett par stycken som Sara, hon hängde med hela tiden liksom och så. Och då kom, alltså, man kommer på så nu är det som en helt annan person liksom. Ja, det är det jag känner också. Ja. Det är askul att se henne, alltså det där känner hon. Hon är jävligt trevlig och... Jävligt trevlig. Hon är så skön, alltså det är skönt temperament, alltså det blir komik. Det är en fin människa liksom. Hon är ju liksom god och sådär och det märker man verkligen. Så att det blir mer såhär att man, alltså vi skrattar ju för att hon är så jävla, det blir såhär komiskt på ett bra sätt liksom. Härligt bitter. Ja, alltså, jag kan tänka mig att du gillar det här alltså. Alltså det är skönt att ha lite samma, fast du är lite mer lugn när du säger det, men du, alltså, att det känns bra. Att du känner igen det lite. Att det är på ett skönt sätt liksom. Exakt. Så du kan skratta lite när hon säger saker. Ja, det var så jävla kul när Sergio skulle locka hennes hår tycker jag. Ja, just det. Så var det gör på alltså. Fantastiskt. Ja, okej. Ja? Var det du som insekterade pepparkakshuset? Nej. Okej. Ska vi se om
Var det du som insekterade pepparkakshuset? Nej, varför skulle jag göra det? Ja, visst. Blev det inte fint? Det var jättegulligt. Ja. Jag trodde jag skulle bli irriterad. Nej, det trodde jag inte. Jag bara skojar lite. Jag tyckte det blev jättefint det. Ja, det var jättegulligt. Ja. Jag blev väl inte så lätt irriterad. Just det, ja. Ja, snäpp. Det gör väl inte. Nej. Det passade så bra in där. Ja, men det var lite coolt. Ja. Det blev liksom ännu mer feeling på det typ. Så att säga. Puss puss! Puss på dig. Puss på det. Min paus. Känns det inför imorgon? Alltså där, det kan gå lite hur som. Ja. Nej, det är lugnt alltså. Det blir bra oavsett. Alltså det är klart jag vill stanna, jag vill vara med i finalveckan. Ja, men det är tung att vara med i. Vad sa du? Den är ju rolig att vara med i. Ja, det känns ju verkligen så här. Då känner man, då kan man verkligen gå ut här och bara känna att när man ändå är så nära så fast det går bra alltså. Ja, så vill man ju så helst att man... Jag vet att det är starka kort imorgon alltså. Jag vet det. Det är bara starka kort. Ja, det är riktigt starka kort alltså. Som du kallar det, starka kort. Ja, just det. Alltid så. Ja, de har gjort bra ifrån sig här inne. Tror vi kan gå långt. Alltså med när det var jag och Alexander och Patricia. Ja, just det. Det var riktigt starka. Ja, men alltså, tänk dig den skålen klockan 23:15 imorgon. Ja, om man... Ja. Skål, vi är i... Den är fram. Ja, den hade ju varit så jäkla god Ja, alltså. Jag vet inte det ska man då får man fan klappa sig lite på axeln alltså. Ja, det måste man få göra. Lite jävla uppskattning får man ge sig själv då. Ja, det måste man göra. Utan det inte vara självgod. Det hade ju varit något alltså. De har ju verkligen visat att man har kört sitt race och bara varit... Eller hur? Inte ställt sig in och på spelat Allan eller liksom. Nej. Något som man inte är liksom. Det känner jag att jag verkligen inte har gjort så att jag verkligen... Det är det jag kan verkligen gå ut här med. Om det är imorgon eller nästa söndag eller när det är. Så kan jag verkligen känna att jag verkligen har varit mig själv. Och haft ändå en väldigt så här, skön stämning överlag här inne. Och gått bra in med de allra flesta liksom. Det märks ju också som Det är en person som det jag... kanske inte märks utåt vilka som spelar Allan. Nej. Men det märks ju här inne när folk spelar Allan. Och Men det är inget, alltså alla gör som de vill. det kan bara vara att jag inte... skönt tror jag veta om man går ut därifrån att man inte har spelat Allan. För att jag menar, för ens egen skull att man inte har behövt förställa sig för att få mer röster. Exakt. Men jag är inte sån som person med vissa... Nej, men det är det jag menar, så jag är lite... fortsätt så. Jag är lite... Sen kan man, alltså, jag menar inte att man inte kan spela Allan om det är så här. Spela Allan, men du fattar vad jag menar. Att man spelar över totalt liksom. Ja, när det inte har något med... Ja, Exakt. Fattar. Sen att liksom bjuda på sig själv, då är det en annan sak. Det är en helt annan sak. Men jag tycker ändå att folk det känns som att folk överlag har varit liksom, alltså varit sig själva och sådär och liksom kört på. De flesta absolut. Ja. Alltså. Och, sen är ju det som sagt en del av spelet att spela Allan också. Ja. Det är ju om man vill välja den, alltså det får man göra om man vill. Liksom. Ja, exakt. Men det är en skön känsla jag har i alla fall. Och sen att jag ändå har fått ut mycket av att vara här inne. Ja. Att man växer själv och att man förhoppningsvis har givit lite så här, omtanke och ömsesidighet och så här, respekt mot andra och liksom att jag inte har liksom klankat ner på någon, jag inte varit elak mot någon så här i grunden eller liksom alltså haft något storbråk med någon eller varit så här riktigt en jävla idiot liksom. Så att det är inte sån jag är heller liksom, så att jag tycker ändå att även i de här förhållandena att man har liksom ändå kunnat hålla den liksom, även om det är tufft ibland liksom, att man måste tätt in på folk så, men jag har inte känt så här att jag bara att man kokar över eller liksom att det blir så här totalt jättejobbigt. Det har inte jag känt här inne. Det var mer att det var tråkigt när Linnea stack och liksom att det var en påfrestning för att jag tyckte det var så jävla trevligt när hon var här inne. Och vi sitter ju aldrig på bänkarna här ute längre. Bara en sån sak. Köksbänkarna, du vet, när vi sitter på och dricker kaffe. Vi satt ju alltid där innan och hade våra liksom sköna prat, du och jag och Linnea och Puffen och Alexander. Vi satt ju där, det kan man ju se i avsnitten sen. Det ska bli kul. Så att det kan jag sakna lite. Och men allting har sin tid liksom. Jag kan inte liksom så här. Man önskar ju så här att man hade ännu mer energi och att man kunde hålla upp så här. Du vet, vara med ännu mer i själva alltid när det händer någonting, när folk går ut och röker, när folk sitter i sofforna. Alltså man är ju ändå med där rätt ofta. Nästan hela tiden, men ibland så alltså jag kan inte bara sitta. Jag vill inte tvinga fram och liksom vara social, förstår du? Tvinga fram det för mycket så det blir så här att man bara okej. Så för det ska ju falla naturligt liksom. Du ska ju bara vara. Ja, exakt.
Det är inte... Det blir lite Men jag pressad. vet vilken känsla du menar, för det, Ja, det blir påtagligt här inne när man missar saker och sånt där. ja. Ja, så är det ju. Fast man missar ju aldrig någonting. Nej, egentligen inte. Man gör inte det. Nej, inte så mycket i alla fall. Nästan ingenting. Och det är liksom, jag tycker om att ha... Jag tycker det är så skönt att ligga typ när man bara sitter så här några stycken, du vet. Och jag har inte den här... Jag har inte den liksom så här rakheten just nu i mitt liv och den här att ta för sig, alltså på det sättet som jag hade kanske för 4-5 år sedan. Den André för 4-5 år sedan hade gått in här och typ bara inte... Alltså bara, jag hade kört en Sergione liksom. Alltså förstår du vad jag menar? Jag hade bara... Nej, men jag säger att det är lite skillnad på mig nu och för 5 år sedan. Är det sant? Ja, alltså den André för 5 år. Den hade gått in och bara varit ännu mer så här. Alltså bara gått in och inte tvekat någonting. Men André idag är lite mer förnuftig. Inte för att du är inte förnuftig, så menar jag. Men du... Hörde ni det här? Kalla in någonting byggt för det jag hör mer om. Ja. Inte förnuftig. Nej, men det är klart det är det. Men jag säger bara att du är som i naturen så. Men du är förnuftig och allting. Men du är social. Ja, hur som helst så är det skillnad i alla fall. Det är lite mer att förnuftet att man har fått ifatt instinkten. Förr var det bara, jag bara hoppade in i grejer och bara körde. Men nu har man gjort lite misstag så men lite mer så här, ja men då får man tänka lite mer på hur man lägger upp saker och hur man säger saker. Och det är lite så här, det är både bra och dåligt. För att egentligen ska man bara släppa på allt och köra. Så blir det i alla fall naturligt och så får man ta det som kommer. Om det är någonting så tar man det med den personen och förklarar sig hur man menar det. Eller så vidare och så vidare. Så att jag kan ju känna att jag kunde släppt på det lite mer. Men jag har ändå släppt och verkligen visat vem jag är här inne. Det är det som är det viktiga. Fast det är ju så att vara du är ju att göra så som du gör. Ja. Det finns ju, du ska inte alltså, ja, men jag fattar. Men jag tar inte kommandot som typ Sergio eller Patricia vid så här, matbordet och sånt. Men jag förr hade gjort det mer. Ja, okay. Men nu för tiden är det mer så här, det är såna här lugna situationer när man sitter några stycken och det känns så mycket alltså, enklare. Och sen är det ju så i en sån här grupp att det är någon som tar lite mer kommando. Hade en sån person inte varit här, då hade det blivit mer plats för andra. Jag säger inte att det är något fel. Alltså, men så vissa är är det. lite dominanta vid diskussioner och kan ta över andras berättelser och så. Ja, men så är det ju. Och vända det till sitt eget liksom. Så de personerna kommer alltid finnas. Men Ja. Nu låter det som att jag är en sån. Nej, men alltså det... Osäker. Och då gäller det att det viktiga är att man inte går in, om det är någon som berättar någonting, att man inte går in och typ tar över om man inte har fått så här frågan från någon. Alltså vi pratar om det jag och Puffen. Att typ om typ jag kanske berättar om en sak. Om en film eller vad som helst, så kommer någon bara, ja men ja, sen är det så här. Ja men nu var det ju, man kan i alla fall få prata klart och sådär. Alltså att det inte är någon som bara vinklar in och bara tar ens alltså berättelsestund liksom. Men om man frågar typ, ja men hur var det sen förresten? Jag kommer inte ihåg typ. Då kanske det är någon som vinklar in. Men att inte, för det kan vara lite jobbigt i längden. Om det är en person som bara sticker in och typ tar ens samtal och liksom avbryter på sätt och vis. Ja, för då kommer man inte fram någonstans. Och vissa har ju den här, alltså att vissa tycker om och verkligen liksom, det faller naturligt för dem. Och då är det klart att det kan bli lite så här. Det blir olika gruppdynamiker hela tiden. Alltså det förändras ju här inne gång på gång. Hade det varit vissa personer kanske inte tar det initiativ på det sättet, men när det faller naturligt att det är en sån gruppdynamik där en person känner sig väldigt bekväm, då skulle den öppna sig mer. Så det är vissa som kanske inte öppnar sig förrän en annan person inte är här. Alltså förstår ni? Och så blir det ju. Men nu är det som det är och det har ju gått jävligt bra sådär med alla tycker jag. Jag hoppas att alla har kunnat släppa sig själva och liksom verkligen varit och känt att de är liksom... Men det blir lite så, jag är med på den filmen. Jag har också så här, liksom så här, saker som har varit nära på liksom, så att prata om ibland, så kanske lite känsliga och sådär. Men ibland så känns det som att jag skulle aldrig kunna så här, vända på hjärtat så att säga, om jag vet att det skulle kunna bli så att någon... Alltså, Okay. Ibland finns det inte den tryggheten i samtalsmiljön här inne att jag kan göra det. Nej. För att det är för känsligt för mig för att om jag skulle bli avbruten eller någon skulle ta historien när jag är mitt i den eller att någon skulle vända det till sitt eget och börja berätta någonting annat. Då skulle jag känna mig förödmjukad och så skulle jag bli ledsen och så skulle jag känna okej, jag kanske inte borde pratat om det här. Exakt. För att vissa saker vill man bara prata om man vet att man kommer få komma till punkt och man vet att personerna faktiskt vill höra det. Ja, och kan ta någon form av så här rejäl... Och det tycker jag är lite synd, för jag hade velat prata om vissa grejer men det är för känsligt för mig för att ta det när jag inte känner att jag vet att det kommer landa bra. Ja, exakt. Typ så.
För du känner inte alla så pass bra. Ja. Jag känner ju alla bra, men jag känner att jag känner inte att stämningen alltid, jag tror inte att det kommer bli om jag inte brukar prata med folk utanför huset som jag till och med känner bra. Jag absolut skulle kunna prata om det här, för ibland måste man prata om saker. Men då måste det verkligen till att jag känner tryggheten, för annars blir det helt banalt typ. Ja, och den tryggheten går upp och ner beroende på hur gruppdynamiken ser ut. Och vilka som är i rummet. Man måste känna av lite när det är läge och sådär. Det är viktigt att ha den sociala spelet. Det är synd om det blir så att till exempel som du säger nu, att du skulle gå härifrån och känna att du inte har kunnat prata om vissa saker eller ta kommando eller visa det på grund av att en eller flera personer har stulit det. Nej, jag känner inte att någon har stulit det, men det är en känsla av att man kan aldrig skylla på någon annan heller egentligen. Det är inte det. Det är vad det är i en grupp. Och sen så är det mer det till en själv. Hur mycket man vill. Ibland måste man våga också. Ibland måste man våga ta initiativet. Även om det handlar några ord fel och man kanske inte gör det skitbra första gången man berättar om någonting, så kan det bara bli bättre. Och man lär ju känna varandra. Ju bättre man känner en person, ju mer ser man till en skön komik om någon säger något fel, om man säger något fel eller så här. Att man kanske lägger upp det lite så här dåligt, för ingen perfekt påberättare. Vi är inga jävla Einsteins liksom. Och hur vi ska berätta sagor eller vad som helst. Det var ju som när jag berättade sagor. Första gången var det ju kaos liksom. Och sen var det ju lite bättre. I dubbel bemärkelse kaos. Ja, det där är ju en jättebra förklaring på att man blir säkrare i situationer där fokus ligger på en själv liksom. Det är inte alla som klarar av det i början, att liksom ha 10 ögon som tittar på en och när man berättar någonting. Det är som att sitta och föreläsa liksom, mer eller mindre. Bara se små korta etapper. Så det är någonting man blir säker på. Det är någonting man behöver träna på, liksom vara runt hela tiden. För att bli väldigt trygg i den miljön liksom. Ja, sen så tror jag att också någonting som jag pratade om typ jättetidigt när vi kom hit var just det typ att man måste också, typ en del av konversation eller typ, alltså prata överhuvudtaget är ju också att man typ sådär kan tillföra en bekväm miljö för den man pratar med, för att man ska kunna typ sådär kunna få någonting utav det. För att exempel, är du inte trygg i typ såhär när du pratar med och inte känner någon form av typ tillit på den planen, att du känner att någon kommer, om du berättar någonting för mig, att inte jag typ kan ha någon typ sådär några egna frågor eller typ såhär någon form av reflektion runt det och vill någonstans typ ha ett intresse och fördjupa mig i det du säger, då blir det ofta antingen så ljuger man eller så ger man upp. Sant? Och då känner jag typ att det typ såhär, eller jag tänker i alla fall på att försöka alltid typ sådär någonstans alltid vara intresserad, just för att isn't that what I'm here for? Nej, det blir problemet om man går in i intentionen eller så här, tanken på något sätt att samtalet är till för mig. För mig att få berätta eller för mig att få höra, för att sen kunna berätta, då blir det fel. Då är det inget samtal. Mat och varit singel. Va? Ja, du menar precis att man inte ibland känns det som att folk kan ha sådana ingång ibland, eller inställning till samtal, att samtalen är till för mig. Inte för mig alltså. Nej, men just det. Så det är bara en sak jag tänkt på. Exakt. Ja, då blir det inte bra. Då blir det ju liksom one man show lite. Då blir det inte den här dialogen som nej, men det är ju det som är grejen. Det är det vi pratar om lite, som Puffen, han gillar ju att ha dialoger. Att man liksom så här pratar med varandra och inte att en kanske person, att man inte bara pratar själv kanske 20 minuter och de andra sitter och lyssnar helt. Det är viktigt att det liksom, när vi bor så här, att man liksom pratar med, alltså. Men ibland blir det som det är någon som har något intressant att berätta eller om den här personen i det här fallet har ju väldigt mycket intressant och är väldigt allmänbildad så det är inget dåligt i sig så, det är inte det, men det är bara att det kan vara, när man bor här så många dagar och så kan det ju bli lite så här. Det är viktigt att man har lite dialoger också liksom. Det kan ju verkligen, alltså om man säger så här på den nivån, att det kan verkligen så här, strypa möjligheten från annan och sticka in med någonting annat som faktiskt också är intressant på ett annat sätt. Ja, det är det jag menar, för då för att det var kul. Men jag menar mer på att typ på att efter en stund så blir det liksom någonstans ett system, typ, då blir det typ så. Och det som blir tråkigt då är att istället för att lyssna så blir det kanske typ så här, att man tunar ut och då förstår jag. Jag såg din blick idag, du var ja, var så arvigt. För grejen är typ så att det jag tycker är jobbigt någonstans är att jag kan tycka någonstans att jag tänker väldigt ofta på det sen så hur successful jag är. I don't know. Men jag tänker ganska ofta på typ så här, men jag säger någonting och typ jag vet att någon annan typ kommer ha någonting intressant att säga. Du kan säga så här, men vad sa du för någonting? Och typ bara så här, typ tvinga någon annan typ så här, och säga någonting innan det sker. För att visar du att du vill.
Nej men, Så att men bara... då blir jag bara så här, jag är intresserad av vad du, alltså, för då hämtar jag in det istället för att typ låta det vara uppe för whoever has something att fylla på, då bara så här riktar jag direkt till någon. För att det jag tycker är jobbigt är, och som jag har typ sagt till dig också typ, under tiden jag varit här, är typ jag tycker det var så jävla jobbigt när folk bara såhär, här har vi pratat om en sak och sen helt plötsligt är det såhär 3, 4, 2 olika diskussionsgrupper som går in för sig själva och typ, många gånger så vill jag vara på båda hållen men istället så blir jag ingenstans. Exakt. Och det blir såhär, Ja, jag tror att de delas upp för att man aldrig riktigt får avsluta sina samtal. precis. Ja, det är ju det. Det är ju det. Ja, men det är det. Det är exakt det. Ja, för då känner människan att den vill rikta något annat och börja berätta till den. Ja. För att man inte känner att man kommer, alltså att de börjar med något annat där. Men det är också det som är grejen då, del 2 av det. Ja, då måste man ju kanske vara lite såhär, I got it. Typ såhär, det är lite otrevlig grej att göra och man vill inte göra det för att om det missförstås så kan det liksom leda till någon form av konflikt och bråk. Men det är såhär, you're fighting for your right to speak. It's what you're supposed to fight for. Så att då är det liksom såhär, då får man bara vara liksom såhär lite konsekvent med det också. Sen är det ju så här att det är bra att man är sån som person, att man liksom, som du, alltså att du väljer alltså det som du känner att, ja, där kan du säga liksom. För annars kan det bli att om det blir några som håller låda hela tiden, och det kan, som du säger, att det är en jätteintressant person bredvid, som inte känner att den har kommit in på det, den har inte fått det insticket, alltså få den bekvämligheten att liksom få den, vad ska man säga, bekräftelsen på att, ja, men vad sa du om det där? Så jag vill gärna höra typ. Och den ena personen, att det blir för mycket ego-grej, då kan det bli att den personen backar ännu mer. Och det tar ännu längre tid för den liksom komma tillbaka och sen hitta in. Det är inte alltid bästa historien som är det bästa att höra på. Ibland så vill man bara höra en helt vanlig, helt ospeciell historia som är berättad utifrån en viss synvinkel. Det är inte alltid typ sådär, sen så brände, den exploderade, vi alla hoppade. Så det är inte alltid det som är bäst liksom. Sånt tar man ju ofta också liksom. Så det är ju den här balansen på. Ja, nej, men jag förstår. Det är så det är alltså när vi sätter igång. Vilken blick? Nej, du bara zoomade ut. Ja, det var... Nej, men alla hittar sin roll så blir Du var helt väck. Ja, men det roliga är typ att jag säger... Samtidigt som man satt och försökte prata mitt framför dig. Jag vet inte, det är bara såhär, jag typ slutat... Jag förstod ju. Jag har typ så slutat dölja det. Jag har slutat dölja sånt där shit. Jag bara såhär, om jag snosar ut det bara såhär, you will know. Alltså då är jag såhär... Alltså det var verkligen när det så bara... Alltså, jag försöker inte dölja det heller, det är det. Det är den. Ibland så gör man det också. Nu har man lite glittrigt på ryggen här. Du ser glitter. It's gone. Tack. Du pratar om spriten nu. Ja, nice. Jag ber om ursäkt på förhand för den bättre kommer att ta sig. Alltså. Nej, jag skojar. Det gjorde jag inte. No. Gick det bra då? Nej. Va? Ja, gud, det går alltid bra. Det är så, jag står alltid där och stammar. Mr. Maestro, vilken konung. Tack. Det är förmodligen samma sak, tror jag. Men det bara säger, jag står alltid där och stammar. Vad heter ordet? Jag känner aldrig att jag är mig själv riktigt. Så. Jag kan vara mig själv när jag sitter i de här diskussionerna. Jag önskar att jag skulle kunna föra med det. Nu ska vi prata med dem. Det ska vi verkligen. Jag ska skriva någonting om det här för egen del när det är över. Ja, hur man är i olika situationer och vad är det som hindrar en från att... Alltså min plan är liksom typ över hela typ jul, nyår och bara så här, varje dag typ så fort jag tänker på en viss grej och bara så här, få ner allting bara för att så här, egen... jag tror att det är nyttigt. Så jävla nyttigt alltså. Vad är det som hindrar en? Det här är Big Brother. André, gå till bikten. Ja, han är på väg. Ja, jag vet inte vad det är. Nej, det är inte sant. Men det är på något sätt som att man känner att man behöver vara en förhöjning av sig själv. Ja, jag förstår. Så vet jag inte vad som är mig själv. Så vet jag inte vad det är förhöjer. Och så blir det bara någon... Är det rätt då, eller är det... Alltså, och vad är att vara sig själv? Ja, och vad är rätt och fel och utifrån vilket perspektiv ska det då vara tillfredsställande? Är det mer för dig eller för någon annan? Exakt. Det är många grejer. Det är många variabler, tror mig. Alltså, jag pusslar som fan. Det var så intressant som sagt när jag var inne med en annan person i bikten. Och jag märkte att det var en helt annan... man pratade till en helt annan mottagare. Där var det mer som att stå på ett torg. Ja. Och jag pratar mer med en spegel. Jag förstår. Intressant.
Ja, det ska bli intressant att titta på något sätt. Jag vet inte. Ja. Man blir bara knäpp om man tänker på det där för mycket också. Nej, men det hör till. Man får bara inte låta det liksom bli en grej dock. Nej. Alltså, så länge man inte låter det bli en grej så är det ju liksom bara bra att man kan hantera den. Man kan ju fortfarande inte ha ångest efter 9 veckor över den grejen. Så. Nej. Men det är liksom... It's too late for everything right now. Yeah. Det är verkligen så. Ja. Så att... Jag tycker det är bara liksom... Vad? Mm, det är det. Det är den. Det är den. Jag är liksom ganska intresserad av den del som typ inte hör hit egentligen. Som är liksom förändringen av vem jag såg mig som innan jag kom och vad min verklighet var. Och vem jag är här inne, vilket är den jag känner att jag är. Intressant. Och det har fuckat lite med mitt huvud. För att jag är mycket gladare här inne. Jag är mycket, alltså jag är så här stabil och glad och trevlig och jag mår bra av det. Jag kan städa dagen lång utan att klaga på det och det känns bara trevligt. Förstår du? Jag gillar varenda kaffe, jag gillar varenda, så här, och innan var jag bara såhär, ingen vill prata med dig, bla bla bla. Och sen här inne har folk varit så snäll och sagt så trevliga saker. Och typ, bara typ såhär, haft något intresse av någonting eller ingenting. Alltså, men det har varit någon form av såhär, och jag känner mig mer som mig själv nu än när jag var där, trist och fuck liksom. Och det är det som också känns såhär lite mästa. För då är frågan såhär, kommer jag komma härifrån och vara sådär trist och grå igen? Nej, jag kan lova dig att du inte kommer. Men förstår du vad jag menar? Förstår du dock? Ja, jag förstår. Att det känns som att det borde liksom, att det, alltså enligt myten så ska man ju liksom istället bli någon ny här. Som man inte är eller typ fejka sig till och whatever. Istället känner jag att jag har gått tillbaka till den jag försökt att ta fram i min vardag men som var omöjlig att nå. Yes. Det är också superfucked. Det är en av mina rädslor för att komma härifrån. Det är just därför. Jag bara, tänk om ingen är så snäll mot mig. Tror det väntar ganska roliga grejer. Ja. Don't you worry. Nej, men du förstår vad jag menar. Liksom. Ja, jag förstår det. Det jag sa hade något helt annat. Men det är ju väldigt positivt i alla fall. På det sättet. Oh my god, totally. Alltså, I have no complaints. Alltså, none. Och det är just det som är typ lite läskigt för mig. För det känns som att det är just det, jag hör folk typ sakna pojkvänner och flickvänner och familj och blablabla. Och jag är bara såhär, in fucking peace, du vet. Även när det är som jobbigt så är det fortfarande såhär peaceful. Och typ så det är det som är typ scary. För att jag vet inte om jag kommer klara av att typ såhär build this kind of stable happiness för mig själv. Det kommer du, men jag förstår. Du förstår vad jag menar? Ja, verkligen. Jag sitter ganska i samma sits, ska jag mena. Jag tror det. Jag har inte heller på inga sätt superglad i den här veckan här. Nej. Men jag kunde låtsas som att jag var det. Det är den. Det är därför jag är här också, för jag vill göra någonting roligt. Det behövdes då. Ja. Det var så här, jag hade liksom, jag minns seriöst när jag, alltså, att jag satt hemma och tänkte, oh my god, jag har försökt allt. Vad ska jag göra? Alltså, vad ska hjälpa mig att snap out of this? Den här, jag vet inte vad ska jag vända mig. Jag har ingen aning. Hade liksom inga fler idéer. Liksom. Det var bara så här, emptiness. Det är så mindfucking. Yes. Men du ska liksom inte... Nu slipper du låtsas vara glad. Nu kan du... Det har varit så jävla roligt här inne verkligen. Så det har varit skitjobbigt också. Ja, alltså... Men det har varit väldigt mycket mer glädje än sorg alltså. Verkligen. Väldigt mycket mer. Jag har inte gråtit på typ year. Alltså typ länge sedan jag kom hit. Men här inne, every time I feel like it, I just cry. Förstår du vad jag menar? Ja. Det är liksom så att det är som att typ alla mina filter försvann och jag bara typ såhär, finally, jag kan komma åt en känsla och inte bara, alltså, förstår du vad jag menar? Att det bara så, det var som en liten satellit i mitt huvud av en tanke av att någonting är typ så eller så. Någonting kunde hända och jag bara var såhär, fucking cold. Här händer någonting, jag blir ledsen och då gråter jag.
Det är liksom precis som man ska vara liksom. In touch liksom. That's fucking weird. Ja, det är det. Ja, jag hade inte planerat att gråta här inne kan jag säga. Har du gråtit mycket? Ja, det har ju blivit ett par gånger. Så. Jo, det har det blivit ett par gånger. Det är typ 60 minuter liksom. Det är inte typ min partner gjorde slutgråten liksom, eller min mormor har gått över till andra sidan. Ja. Det är ju mer de här korta... Korta skurar. Jag har varit lika förvånad varje gång. Mm. Vad är det som händer nu? För att jag är inte van vid gråtit heller. Det är konstigt. Men känns inte det på så här, i efterhand, känns inte det typ så här skönt? Jo. Alltså, jag vill ju vara här 110% Christian och inte någonting annat. Nej, sant. Inte Christian skådespelare. Inte Christian försöker spela någon. Utan bara Christian. Och han blir ledsen och han gråter. Och det känns... Ja, men det känns skönt att jag... Så. Jo, det är den. För att... Men jag trodde inte det. Nej. Att jag skulle gå till den... Platsen liksom. Nej, verkligen inte. Nej. Jag trodde inte heller... Jag trodde att jag skulle vara ganska typ såhär... kall och cynisk här. Typ. Tänkte jag. För att just för att jag typ vet... Av ren natur när det kommer typ såhär... Big Brother. André, gå till... Vad har inte varit på än? Skojar du? Vi på 2 steg. Rackarn. Nej men för att jag tänkte mig typ att det är av ren natur. När jag kommer i sådana situationer där jag känner mig typ så här hotad eller påhoppad eller whatever. Att jag istället skulle bara såhär klippa av det och bara vara liksom the straight bitch liksom. Men sen så liksom, det gick inte. Alltså, det gick typ inte. För att det gick inte. Det bara var inte. Och någonstans när man typ såhär, när man satt där och var typ sådär ner liksom. Då ville jag någonstans få typ såhär ett ärligt typ såhär, ett ärligt kvitto på typ såhär hur typ blir jag mottagen. Jag lägger på sängkläderna. Hur blir jag mottagen? När det är liksom såhär, precis som det är. Förstår du vad jag menar? Utan att typ såhär, när jag låtsas vara glad när jag inte är det. Eller typ såhär, när jag typ försöker typ vara snäll, blir det mottaget så. Eller typ någonstans för att jag ville någonstans typ utnyttja situationen. För att typ någonstans rannsaka mig själv och tänka, have I been fucked up in my head? Hey everybody, what's going on? Rob Cisternino here with some Survivor 41 post-season coverage, and we've got a good one for you here today because I am joined by somebody who I think is going to have a lot of interesting things to say about the season that just went by. Please welcome in Dr. Evie Jagoda. Evie, how are you? Man, I am so good, Rob. Literally, this is so exciting to me. Like literally when I went on the show, I was like, no matter what happens, I'll get to do an exit interview with Rob, and now I'm doing a deep dive. Like now we're doing a deep dive. It's all happening. Evie, you're too kind. Great to have you here to be able to talk this through. I was really looking forward to getting the chance to talk to you because I feel like that you are somebody who, and I love when I see this, is that I feel like that your passion for Survivor just like pops off of the screen. That means a lot to me. Thank you. And it's just so, I mean, it's just so fun. It's the best show. It's the best game. And like literally the whole time I was there, I was just like, this is it. This is the dream. So yeah, to get to talk about it with you is so fun. I can't wait. Did we get your backstory on how you got into the show? I'm not sure. I think I might have talked about it a little bit in my Mike Bloom preseason, but basically, so my partner's former roommate went to high school with Rourke from season 35. Okay. And so the two of them, my roommate, my partner and her roommate, Rebecca, started watching the show then, or Rebecca had been, a fan for a long time, but so they got into it at 35. And then when I started dating my partner, I think it was like season David Goliath had just started. And I dropped it on with them and I was like, what the heck is this? This is so good. And then I just like started binging like crazy and have seen almost everyone. So so you are in the last couple of years, but you have just gone, just on a wild binge through the whole thing. Exactly. You can become a super fan quickly if you are committed. A lot of people do. Yeah. And so then what was your trajectory? Was it HHH and then back to one, or did you bounce around? So I started, the first real one I watched was David Goliath. And then started, I think I at first was bouncing around. My sister came to visit and it turned out, we didn't really have any plans for what we were going to do. And we were just like, what TV are you watching? And then she revealed that she was a Survivor fan, which I didn't even know. And so then when my sister was there, we binged Cagayan and also One World.
So like bouncing around between. By the way, I think One World underrated. I don't know if that's a hot take, but that's a great one. Well, can you drill down on that? What is it about? That is it just Kim's game, or is it anything else in particular? I think it's so obviously Kim's game is amazing, but compared to like Redemption Island, where you have obviously Rob is playing a great game, but then I feel like everyone else is kind of boring in that season. No offense. I feel like One World. I mean, can you ask for better characters? Like you've got a lot of crazy people there, so it's like a fun one. You know? I don't disagree with you. I feel like that when I went back and I watched One World when we did the countdown in 2021, that I felt like it's not that bad. I mean, I really go by how many times are you watching an episode, and it's like, oh my god, how many times are you looking at your watch? And I feel like that while like the outcome is a little bit predictable, like it's not as much of like a straight shot as it is in some of these other seasons. Exactly. And I also feel like, I mean, well, I think it worked out well that Colton left, because that's the part to me that's like unwatchable is the just him being so horrible. But like at least like I also feel like it's not like Mike Holloway just like beasting to the end where it's like the strategy then doesn't matter. It's like Kim is like it's fun to watch even if the outcome is inevitable. So anyway, so I watched those ones and then I basically started a chronological binge and paired it all with the evolution of strategy. Oh wow! So, yes, I listened to almost all of them. Yeah, the evolution of strategy. Yeah, and I study evolution, so it's like literally. Yeah, so that's probably like the hackiest thing that I could say. I will say it's been said before. Yes, it's been said before. Okay, you know, Evie, could you talk a little bit more about what you do in your work? Because I was watching. I put the season on to get ready to talk to you, and I said, you know, you have the first confessional of the season. Yes, I do. And you were talking about what you do in your work, that you study human evolution. Can you talk a little bit about like what that is like in practice? Yeah, absolutely. So my PhD is in human evolutionary biology. And so what I specifically study or what I did for my PhD. So, you know, humans spent almost our entire evolutionary history in Africa, right? And that's where, you know, the oldest human ancestors are, like, if you've heard of like Lucy or Homo erectus evolved, like all the, you know, human evolution stories you've heard pretty much take place in Africa. And then around 50,000 years ago, the first group of humans of like our species left Africa and kind of, you know, populated the rest of the world, right? But when humans did that migration, other human related species were still alive in some of those places. So if you've heard of Neanderthals were still alive in Europe and Asia when modern humans left Africa and came to those places. And it actually turns out that humans and Neanderthals interbred, like had offspring, you know, did the deed. And yes, I understand how it works. Yeah, you get it. You're a dad. So as a result, everybody with some non-African ancestry has a small percentage of our DNA coming from Neanderthals. Wow. It's like small, like 1 to 2%. But basically what I studied for my PhD is from the genetic and biological perspective, like what is the impact of that DNA? And I especially looked at like immune system changes and things like that. And actually, like, not to talk your ear up about this, but the strongest risk factor for having a severe reaction to COVID is actually a Neanderthal derived variant. So something that I was actually already studying for my PhD then connects to COVID. So yeah, so I studied the genetic side of these things basically. So if you have more Neanderthal ancestry, you are at higher risk for COVID? So if you have a specific segment of Neanderthal ancestry. Yes. So the way it works is like different populations we all have like 1 to 2%, but you and I might have different 1 to 2, like the actual pieces of the DNA are different. So it's actually a fraction that is particularly common in South Asian individuals. People with South Asian ancestry tend to be more likely to have this particular Neanderthal variant that is like associated with stronger COVID risk. Wow. Yeah, I didn't know we were going to get all of that. And then, Evie, like, what is your day like? Are you in a lab or are you like at a computer? Yeah, so I do both things. My PhD was a lot of lab work, but then I also do like the data analysis side. But my favorite part is when I'm like in the lab doing things, and that's where I get to, you know, listen to the evolution of strategy while I'm pipetting, you know. But yeah, so I do both things. But a lot of lab, I grow cells in the lab. So you take like human cells and you feed them and stuff, and then put DNA in them and do experiments on them. So yeah, that's really cool. So, I like it. Yeah. Hey, well, it's just you know, amazing that you know, from Survivor we get to talk to people from like all these different backgrounds and really smart people, and so it makes it really fun to be able to you know, get the chance to have the opportunity to talk to somebody who's so knowledgeable. Well, thank you, and like you know, so that was like the specific thing in my PhD, but I just wanted to say also that, you know, so in studying human evolution, I got to this genetic part, but there's also elements of like anthropology and things like that I kind of alluded to on the show, which I feel like the reason why I like this field is because it's science, but it's science with like this bigger picture of like human history and like natural selection and like all those kinds of
dynamic. So yeah, it's like fun signs. You talked about that in that first confessional, or the first confessional you had, talking about what you do, and you talked about how you study natural selection, and that's for Survivor. That was going to be like a great spot for you. Did your actual work help in any way with the playing the game? I would say not really. Yeah. and like I think like the things that the elements where it probably came up the most were things like something that my PhD department focused on a lot is like energy dynamics. So thinking about, when you think about Survivor and what's the best way to get calories, right? So you might think it's spearfishing, obviously, because you can get lots of calories from the fish, but you also have to consider the energy cost of doing the fishing, right? So that's like you're expending a lot of calories and the chances of actually getting all those calories back is potentially low. So that was the kind of thing that was in my mind a lot, of like, how can I not spend as many calories to maybe get some calories back? But it's like, did that really help me? I don't know. But I was thinking about it. Okay. So then you started watching with David versus Goliath, which only a couple of years ago. So at what point did you realize, like, oh no, I don't just like the show, I'm going to be on the show? Oh my gosh. Yeah. I mean, I think a lot of people, the fun part about being a Survivor fan is that you watch it and you get to say, oh, well, they shouldn't have done that, or I would have done this, or I would have done that. And, so I think I definitely, as I was watching, always had that in the back of my mind. But it's just something that part of the reason why I thought I would be good at the show is that I clearly I'm smart. I'm doing a PhD and all that, but I really do think like my social skills are the thing that I value the most in myself. And so the more I was watching, I was just like, I really think I could do this, so it was kind of there the whole time, but I didn't really ever seriously consider applying until season 40 was on. And we actually went to Jeremy and Michelle had a watch party in Boston. I think Lirsa mentioned this when she was talking to you. And went to the watch party, and it was just like the funnest night of my life. Like it was just so fun. And like I'm not into sports or like anything like that. So I've never experienced like the communal watching of a thing where everyone's just like, literally it was sports. Like everyone's like cheering and screaming and like right. And I was just like, this is the funnest thing, And if I recall that, so Jeremy and Michelle had like a joint watch party. It's like, what I guess it must be like, like late February 2020, if we only knew. Yes, it was the last event that ever. And I believe that, maybe, and then in this, I think that Jeremy comes in and his team is losing, right? And then he comes in and has to like hit the ring toss, and he does it like, it just like aces it. And it's like a come from behind victory for Selle, I think. And I just remember seeing the video because Jeremy's daughters were there, and it's just like, giving like high fives to his kids. Like, I don't think they knew that they were going to come from behind and win the challenge. It was like, oh, wow, what a cool moment. So sick. And although I guess, it was the episode where Ethan got voted off, so I guess that tribe went to tribal council. It was reward. So, it was just so crazy, and I feel like that was the perfect to go to a season 40 watch party where it's just like you love everyone, like everything that every single one of the winners does, everyone's gonna cheer for because you just like love them all already. It was so sick. It was crazy. Yeah. And so you ran into Lirsa. Yes. Ran into Lirsa. I'm not gonna lie, this whole interaction is a little fuzzy in the okay. All right. I was having a lot of fun at this party. Let the record show. Okay. Let the record show. But it was so fun to talk to her because I feel like Lirsa is one of the few people on a past season where I just like, it's like we would be friends. Like, we're both like queer people living in this area. Like, and it was just so apparent talking to her, and she was with her girlfriend at the time and my partner was there, and the four of us, it was just like, yeah, like we would be friends, but it's Lirsa from Survivor, so it was just one of those moments of like, I really could be on Survivor. Like, like this is a person just like me, obviously different in many ways as well, but like someone that I really could see myself in, and she was on Survivor. So like, yeah. And then what did you do? You made a video? I made a video. So I think the timing, the whole COVID timeline there actually was a huge part of it also, because, so like I said, my PhD was a lot of lab work. And I was like so close to being done with it. And then COVID hit, my lab shut down. I had to like literally throw out all my experiments. And I was just home for like, I think from, March till June or something of 2020, no one was allowed to go to the lab. And I was just like, honestly pretty depressed. Like, it was like, I was so close to finishing my PhD, and now I'm just like sitting at home being scared and sad. And I was like, fuck it, I'm going to make a Survivor audition tape. Like, that's what I'm going to do to like have fun during this time. And yeah, and it was like, I think everyone around me was like, oh, that's just a fun thing Evie's doing, making this audition tape. But I was like, I think if I make I think I'm going to get on. Like, I don't know. I had a confidence in it. So Now, yeah. You said that your partner is also a big Survivor fan. Did she ever consider making a video to apply? So yeah, we were both thinking of doing it, of applying. But her thing, she's very, I mean, honestly, she would be better at it in a lot of ways than me. Like, Carmel is very good at like, she's always lying to me, like in a cute way. Like, she always just like in the middle of a conversation will say something that's just not true and then be like, no, just kidding. I'm like,
what the fuck? Like why? But like, so she has like she's really good at that, but she also has a lot of sensitivity around like sleep and things like that. So that's the thing that's holding her back, is like that she would just die from the sleep situation, which is real. The sleep is not good. I know sleep is not good. Sleep is fine for you on Survivor, but yeah, for whatever reason, you know, and that I just am gonna like pass out after like a a certain point. It's gonna be hit a certain hour, and I'm gonna pass out, and that's just I think how I am. But when it's bad weather and stuff like that, there's a lot more that you can't control about it. But yes. All right. So you get the call that you're gonna go, and so this was part of the show that your incredible preparation was on display. And to the point where you were hacking challenges. How much research went into your prep? Yeah, so I did do a fair amount. I mean, like here's the thing: is like I am not good at puzzles, and like this is like if I go back on Survivor, it's gonna haunt me because everyone now thinks I'm good at puzzles. But like, look at those Yasa challenges. I was always on the puzzle, and we always lost. Mm-hmm. Okay, so I'm like not inherently good at them, but I knew that like obviously they're a huge part of it. So to me, it was all about like what can I hack, what can I learn, and that's like how I do school also. Like, I'm not necessarily going to be the person that everything comes the most intuitively to, but I'm going to like work really hard and read the textbook and then like copy over the textbook again. And then I'll like get an A on the test, So I did a bunch of research, obviously also had like fire making and all that. But there's a lot of amazing, like shout out to all like the Survivor puzzle Etsy stores. Like I think there's one out